Fucus copro. Ska jag hänga med på den episka hiss? Tryck en nätstopp. Vi är på nervägen i så fall. Lom Almqvist väg 14. Oj. For fuck. Vilket folk på biblioteket. Trycker på den här samtidigt som jag åker. Ska jag pröva? Jag vågar inte. Inte här nere så. Tryck nu då. Jag vågar inte. Jag tror den skulle åka upp i fart. Jag har aldrig sett en hiss göra så. Hon har stött upp armen så. Känns det som från hissar ändå. 77 stoppar när